ungdomar här. Alla klara? Då startar vi upp det nu. Jag hör inte hur låter någonting så där är på dagarna. Bilden vart också Simon, eller? Det är elektriker. Ni hör att han som låter mest, han kommer växlar det nu eller vad gör du? Jag hade jobbigt där. Vi får flytta fram den. Vi är inte färdiga för Annika. Ja, jag hör bara Tony som kör. Tony han växlar upp. Ja, han växlar, han har sig. Ja, bra jobbat. Ja, men vi har kortat ner banan lite så ni får. Den är ju så jävla hård och... Hur låter bilen då? Lite längre upp då. Lite mjukare slangar då. De är så jävla vassa. Ja, jag ser det. Jag vet inte vad det är slangen. Då hade det varit svårt att ha ni mellan benen. Det hade varit en utslag. Nu blir det lite fusk där tror jag. Nej, fan räcker att koncentrera sig på kvar den jävla slangen. Ja, vi har roligt i alla fall. Det går bra, Marcus. Åh gud, jag gråter. Nu tycker jag att du är lite gnällig, va? Jag skulle varit lite full dock, då hade jag varit skitroligt. Jag kan för fan inte ens hålla. Jag blir... Ta det bättre, jag kan inte hålla.
då, hur går det med lagarna här? Så nickar till bara. Är ni inte färdiga? Vem vi? Bra Peter! Vad är det för en bil? Sluta filma för helvete! Fan, jag kommer igång och ska göra något. Ja, precis. Va? Ja, kanske är spurten här nu. Är det de här? Alla gjorde det första sträckan nu. Vi tar det för Men du gjorde bra i alla fall. Det är en av dem. Nej, vi tar fjärdeplatsen. Var är vi? Vi tar fjärdeplatsen. Ni backar ur alltså? Vi har försökt. Har ni en kvar? Ja. 4. Hur många har ni kört då, Peter? Var du specialisten Marcus eller? Jag är inne på femte. Marcus går andra gången nu. Ja, då är det väl ingen tvekan utan att det är lagligt. Ja, men vad bra det går, Peter. Den här hela livet eller? Va? Jag är bra på att vara full. Det är sådär det brukar gå när jag ser på krogen. Ja, precis. Koncentrerat på glaset. Du går igen alltså, Allan? Ja. För de har redan lagt sig på fjärde plats. I helvete heller. Han går alla 5 sträckorna. Ja, precis. Bölla jävel. Hur många gånger har vi gått nu då? Att det var så svårt. Ni gjorde det flera gånger. Du lärde mig allt förut. Kan inte du visa hur man ska göra nu? Ja. Är det hans? Ja, men hur mycket rymmer det där då? Nu har jag gått 4 gånger. Det var ju inte vad man ser på. Det går 5 gånger. Ja. Det gör fan i mig. Det första var alldeles bra ben. Jag tror det var för att det var tagit golfbollen. Jag kommer först över en gubbar. Det säger du Testa inte. 2 vänder får du se. Vad hade han? Alla går till Jag vet inte, han har gått 4 gånger säger han. Han går 5 nu. Jävlar, vi har gått. Jag har gått 5 gånger. Har du det? Ja, Nu satt Det är tillbaka. stilpoäng. jag är tillbaka igen. Ja, här blir det fint. Jag bestämmer Bra Peter! rosa. 5 gånger har vi gått. Ja. Blå. Ligger det? Det var blå. Alla kan försöka förbi den.